Gottes Helvete. Vad är det? Vad är det själv? Vad fan håller du på med? Fan håller du på med själv? Lägg av! Vad fan gör du? Gå och gör sallad istället. Sallad? Huh? Okej. Tomatas. Sallad. Machosallad. Kolla på den här då. Death. Men du är helt jävla knäpp. Vad håller du på med? Du får fan äta själv. Lotta, för fan. Jag försöker bara. Lotta!